Tjena, Björn på Äkta Vara här. Nitrit finns ju nästan alla charkprodukter i Sverige. Och det tillsätter man för att man inte ska få botulinumförgiftning. I Danmark så all ekologisk chark är nitritfri. Man tillsätter alltså för att man inte ska få botulinumförgiftning. Men i Danmark där man inte har det, där finns det inte ett enda fall. Det är bra konstigt, eller hur? Vi hörs. Det kommer mer.